God dagens, mina små kycklinghjärnor. Det var inte så snällt sagt. Idag har jag absolut ingenting att göra. Jag vaknade skittidigt fast när jag la mig bajs sent. Ja, och så har jag liksom så här, inga planer. Jag trodde att jag skulle åka till England idag, men det gör jag tydligen imorgon. Intressant. Så jag tänkte att nej, vad fan. Jag gör väl en vlogg då. Eftersom ni så gärna vill och eftersom jag tycker det är kul. Alltså, jag vet. Nu är bara så här och babblar. Det är så här det blir när jag inte har något manus. Det är därför jag måste skriva manus till mina videobloggar. För annars bara står jag här i mjukisbyxor och tjatar om absolut ingenting. Jag fick en sån snilleblixt häromdagen när jag kollade igenom mitt lilla förråd med Converse. Och jag bara kände att shit, hade det inte varit helt underbart om man kunde liksom ha flera färger på sig samtidigt? För visst, jag gillar mina röda, gillar mina blå, men jag skulle vilja kunna ha flera samtidigt. Och då bara slog det mig. Jag kan ju ha en på varje fot. Och sen kom jag på att man bara har två fötter. Och då blir det inte så värst många färger. Har ni också fett? Alltså här, kolla här. Där går mitt V-band. Om jag bara hänger så här med armen, då blir det som en liten kudde här. Varför har man ens fett här? Jag kan inte riktigt se poängen med det. För om det skulle bli krig och jag skulle tvingas fly ut i skogen och leva på blåbär och kottar. Och mitt underhudsfett skulle hjälpa mig att överleva. Varför finns det då under armarna? Det är liksom, vi snackar om mig som har haft komplex över mina bröst sedan jag var 13. Kan inte ni bara så här hoppa in 5 centimeter? Snälla! Sen tänkte jag också på det här, ni vet bandet The Knife, de som har gjort den här låten. De är ju svenskar. Och svenskar är ju generellt sett rätt bra på engelska. Men deras uttal är ju fruktansvärt. Och det kanske är deras grej liksom, men de är svenskar. Och de låter som japaner som har bott i Ukraina i 20 år. Why not to be confused? Why not to speed up truth? Vad skulle jag säga mer? Jag har en liten lista här på min bebis som jag köpte häromdagen. Jag skriver ner någonting så här. Och tänker att det kan jag vlogga om. Och sen så när jag väl står här och ska vlogga om det då... Det låter alltid bättre första gången man tänker det. Ah, ja. Det här blev en sjukt kort vlogg. Ja, jag kan spela lite gitarr! Yay! Jag vill inte spela Lies med Marine and the Diamond. Nu glömmer bort hur den går. Fan går den? Vi kollar på datan. Lies, don't know, A-moll, G-moll, D. You're never gonna love me, so what's the use? What's the point of playing a game you're gonna lose? And what's the point of saying you love me like a friend? I don't know. And sätta mig och klippa ihop detta till något bra. Så, ja. Här är jag.